Är det där din kompis? Ja. Ja. Ska vi ringa varann? När du kommer hem, kryp ner i badet. Aha. Så kryper jag ner i badet hemma hos mig. Så ligger du och jag tjattrar hela natten. Kostar ingenting. Hade du kört på kompis istället hade du kunnat ha lite räksallad där också. Kanske en liten oxfilébit och lite sås. Men nu sitter du här med lite torrt ris. Mm. Ja. Vad gör man om man inte har något? Jo, man lånar. Om man inte har något får man låna. Man lånar av kompisen. Exakt. Just det, om du inte har Konvi kompis, då kan du göra som den här snubben. Du kan låna mig på konvi.se. Jag ringer vem som helst om vad som helst. Hörrni, checka upp lite fort nu och sen så går ni in på konvi.se. Fan vad ni stirrar, så är det konstigt eller?